Magnus Olsson, kommunalråd för Sverigedemokraterna i Malmö. Ni har haft många uteslutningar den senaste tiden på grund av rasistiska uttalanden. Ändå går ni framåt. Varför blev det så? Ja, jag kan ju bara gissa och spekulera kring det såklart. Men vi har ju sett tidigare när de här olika dreven har varit emot oss. Att det är det här jag kallar mobbingfaktorn. Att helt enkelt många människor blir upprörda över att det blir en ensidig, vad man menar, att det blir en ensidig bevakning just kopplat till Sverigedemokraterna. Att man inte gör samma granskning på alla partier. Så det är väl det som jag kan gissa kring att det kan vara så. Vad har du för belägg för det, att ni granskas hårdare? Beläggen är det inget jag kan få i skrift såklart. Men vi har haft en valrörelse här i Malmö ute vid vår valstuga till exempel. Och jag var ju själv där ganska mycket och träffade mycket Malmöbo. Och många just sa precis detta, att de kände det. Jag tyckte att varför är det bara just ni? Jag menar, vill se en liknande granskning av alla partier. Så att det är väl baserat på det som jag drar den slutsatsen.